PubMed är den publika och fritt tillgängliga versionen av databasen Medline som är den största medicinska databasen och innehåller idag omkring 28 miljoner referenser till tidskriftsartiklar från hela världen. Databasen uppdateras dagligen. I vissa fall får man fram artiklarna i fulltext och i andra fall får man en referens till en tidskriftsartikel. För att få tillgång till de fulltextartiklar som LNU har prenumeration på så bör du gå via vår webbplats för att söka i databasen. Ett vanligt söksätt för att komma igång det är att göra en fritextsökning och det påminner om hur du söker efter information i vardagen. Du skriver helt enkelt in ett eller flera sökord som du anser passar ditt ämne. All sökning sker på engelska. När du börjar skriva så föreslås automatiskt söktermer redan när du bara skrivit in två bokstäver. Det som föreslås är inte bara indexerade mesh-termer utan även sökord för alla söktermer som återfinns i referensposterna. PubMed kombinerar automatiskt dina sökord med AND och när du gör en fritextsökning så genomsöks alla fält i referenserna, det vill säga titelfält, författarfält, abstract, tidskriftstitel, mesh, närliggande mesh och så vidare. Den information som finns får beskriva artiklarna i databasen. En fritextsökning passar bra när du vill komma igång och göra en första scanning av ett ämne eller när du har i uppgift att bara hitta ett fåtal artiklar. Om du vill hitta material om sjuksköterskor, bröstcancer och livskvalitet då skriver du in sökorden. Du kan själv välja om du vill lägga allt i en och samma sökbox eller om du vill dela upp varje aspekt i olika sökningar. Många gånger är det en god idé att söka på ett ord i taget och sedan lägga ihop de olika sökningarna i Search History för då blir det enklare att bygga ut sökningen med synonymer eller liknande termer men i den här demonstrationen så söker vi alltid ett. När du har skrivit in sökorden så klickar du på Sök. Du får nu ett resultat på 449 träffar. PubMed presenterar ditt träffresultat enligt modellen Most recent, det vill säga att de senast inlagda referenserna kommer överst i träfflistan. Och Det kan du ändra via fliken Sort by. Du har nu två olika val för att välja artiklar utifrån ditt sökresultat. Du kan till exempel klicka dig vidare genom att välja någon av referenserna i rutan Best Matches. Det andra valet och det som vi rekommenderar det är att du tar dig an din träfflista och ser vilka artiklar som du får träff på. Du kan börja med att titta på hur PubMed har tolkat din fråga och det gör du i den lilla rutan som heter Search Details. Klicka på See More. Här kan du se hur PubMed har tolkat din fråga och hur den har sökt på dina sökord. Och PubMed har sökt på alla ord som fritext men även översatt sökord till MeSH-termer. Så breast cancer har sökt som breast cancer, breast cancer men har också översatts till MeSH-termen breast neoplasms vilket är den kontrollerade term som databasen PubMed använder för att registrera, det vill säga att tagga de artiklar som de indexerar och registrerar i databasen. MeSH är en samling ämnesord, kontrollerade medicinska ämnesord, termer som används för att beskriva en viss företeelse eller ett visst fenomen och som man använder för att beskriva innehållet i artiklarna i PubMed. Genom att använda kontrollerade ämnesord så söker man med en vedertagen term för ett begrepp och som överensstämmer med artikelns ämnesinnehåll och då undviker man artiklar där sökordet bara nämns i abstract och Det här ökar möjligheten att finna relevanta artiklar. Så nu gör jag om sökningen. Jag behåller sökordet breast cancer men nu vill jag se vad det finns skrivet om den här termen i den samlade listan över de ämnesord som finns i databasen. Så Via piltangenten scrollar jag mig ner till det som heter MeSH. Jag markerar MeSH har kvar ordet breast cancer och klicka på Sök. Här ser jag att jag hittar termen breast neoplasms, för det är den jag blir hänvisad till. Och När jag klickar på ordet så får jag då en liten kort notis om vad det handlar om och sen väljer jag att söka på ämnesordet breast neoplasms. Klicka på Add to search bilder och sen Search PubMed. Det finns över 250 000 referenser som är indexerade med ämnesordet Breast neoplasms. Då fortsätter jag min sökning och så lägger jag till de tidigare sökord som jag hade, det vill säga nörs och quality of life, men nu kombinerar jag det istället med ämnesordet Breast neoplasms. Klickar på Sök och får ett nytt träffresultat, 332 träffar istället. Ja, jag tittar igenom min träfflista för att se om jag hittar någon artikel som motsvarar syftet med min sökning, alltså att jag vill ha tag i artiklar om sjuksköterska, livskvalitet och bröstcancer. Jag fastnar för den här artikeln. Artikelns namn står överst i artikelposten och under länken så finns information om vilka som är författare och vilken tidskrift artikeln är publicerad i samt på vilka sidor i tidskriften som jag kan läsa artikeln. För att få fram mer information om artikeln så klickar jag på länken, det vill säga tidskriftens titel. Och Här får jag då ett abstract, ett kort innehållsreferat av vad den här artikeln handlar om. Klickar jag på den här länken Publication Type och Mesh Terms så får jag också se vad det är för typ av artikel och sen kan jag läsa de olika termer som man har använt för att beskriva innehållet i den här artikeln. För att se om jag kan få tag i artikeln i fulltext så klickar jag på den gula ikonen och då får jag reda på om Linnéuniversitetet har en prenumeration på den här tidskriften. Och Det visar sig att Linnéuniversitetets bibliotek har en prenumeration och jag kan läsa artikeln i fulltext. Det finns olika sätt att begränsa en sökning. I vänsterspalten i träfflistan kan du begränsa din sökning till till exempel språk, åldersgrupp, kön, typ av artikel samt hur gamla artiklarna får vara. Om Man klickar på en begränsning för att aktivera den. När jag klickar på Show additional filters så får jag tillgång till de alla varianter av begränsningar som jag kan göra. I det här fallet så väljer jag att begränsa med de sista tio åren och sen väljer att begränsa med kvinnor. Och istället för de över 300 träffar så har jag nu 181 träffar. Ja, svårare än så här behöver det inte vara för att söka fram vetenskapliga artiklar i databasen PubMed. Det finns fler grejer du kan göra och med ytterligare kunskaper så kan du också söka med mer precision och finess. PubMed är en komplex databas och värt att notera det är att de två sökteknikerna trunkering och frasökning, fungerar lite annorlunda i PubMed. När du använder trunkering eller frasökning så stänger du av den automatiska länkningen till mesh-termer. Det kan göra att man får ett resultat som man inte har tänkt sig. Jag ska visa. Om du är osäker på hur ett ord stavas, vilka olika ändelser ett ord kan ha så kan du trunkera ordet med en asterisk. Jag skriver in ordet breast med en trunkering och klickar på sök. Jag får väldigt många träffar och i rutan Search details så kan jag se vad det är för ord jag har fått träff på. Där har jag träff på alla ord som börjar med ordstammen breast. Men jag får inte träff på breast cancer i och med att det ordet är särskrivet. Vill jag få träff på breast cancer då skriver jag istället ut ordet och trunkerar på cancer Klicka på Sök. Jag bläddrar ner till Search Details och klickar på Se more. Och då får jag se att jag har fått träff på breast cancer och äh, breast cancers och så vidare. En annan variant är att man söker på en fras eller ett begrepp och då sätter man citationstecken runt begreppet. Det här gör nu att jag bara får träff på de referenser där termen breast cancer används. Och Det ser jag i rutan Search details, hur databasen har tolkat ordet. Avslutningsvis är det alltid bra när man har gjort en sökning att utvärdera sitt resultat och dra nytta av sin sökning. Genom att klicka på länken Advanced så får du se historiken för din sökning. Du ser hur du har sökt med vilka sökord och vilket antal träffar du har fått på dina olika sökningar. Och tänk på att en fritextsökning kanske inte alltid är det bästa alternativet, speciellt om du har behov av att göra en bred och heltäckande sökning där syftet är att försöka hitta allt eller en stor mängd av forskning som finns inom ett ämne. Likaså om du får många träffar vid en fritextsökning så kan det vara en fördel att söka på mesh-termer, det vill säga göra en så kallad ämnesordsökning. Men observera då att en sökning med mesh-termer utesluter alla nya referenser som ännu inte har blivit indexerade och det markerar man i, i databasen genom att skriva PubMed in Process.